Jag ska ta och bevisa det här. Det här är svårt att göra direkt bevisföring, så jag gör ett indirekt bevis. Och då tar jag anti. Det här då, n är ett jämnt tal. Det betyder att n ska vara ett udda tal. Så jag indirekt bevis. Så jag bevisar det här då. Att om n är ett udda tal, så då ska det här då bli anti, alltså det här blir jämnt. Är n upphöjt till 3 plus 5 ett jämnt tal. Sådär. Så då tar jag och börjar med n då och sätter n är lika med 2k. Nu gör jag det först ett jämnt tal och sedan om jag lägger på 1 så blir n ett udda tal och k är ett heltal. Sådär. Men oavsett om det här är udda eller jämnt så multiplicerar med 2 så blir det ju alltid jämnt. Och lägger jag på då 1 så blir det alltid udda. Så då tar jag och stoppar in 2k plus 1 som nu är mitt udda tal. Det här är mitt udda tal. Så då stoppar jag in det i det här. Så istället för n så skriver jag 2k plus 1. Så då får jag alltså 2k plus 1 inom parentes upphöjt till 3 och så sen då plus 5. Sådär. Och nu då så ska jag ta och utveckla det här då. Jag tar och sätter det här lika med och så sen en parentes 2k plus 1. Sådär. Och så får jag 2k plus 1 upphöjt till 2 plus 5. Sådär. Och så tar jag och tar den här parentesen och beräknar den. Så jag får lika med. Jag har 2k plus 1 kvar. Och så sen det här 2k i kvadrat. Det blir 4 stycken k. 2k multiplicerat med 1 multiplicerat med 2. Det blir 4k. Den här skulle vara 2k i kvadrat. Jag har missat den här upphöjt till 2. Sen blir nästa då 4 stycken k. Och så sen blir det plus 1. Sådär. Sedan har jag den här plus 5an. Den hänger med också. Plus 5. Så. Lika med. Och så sen gör jag en parentesmultiplikation. Den multiplicerat med samtliga termer. Och den multiplicerat med samtliga termer i den. Så att då får jag 2k multiplicerat med 4k kvadrat. Det är detsamma som 8k upphöjt till 3. Sedan har jag plus och så blir det 8k upphöjt till 2. Och så blir det plus och så blir det 2 stycken k där. Så, sedan har jag nästa term då. 1 multiplicerat med, så då blir det plus 4k i kvadrat plus 4k plus 1. Sådär. Och så sen så har jag min femma här, så det blir plus 5. Lika med. Den här femman är väldigt lätt att glömma bort här. Och så sen så tar vi och snyggar till det här. Jag har bara en term som innehåller k upphöjt till 3. Så jag får 8k upphöjt till 3 där. Så. Sedan har jag 2 stycken termer som innehåller k upphöjt till 2. Så att jag får 12 stycken. 12 stycken k upphöjt till 2. Så. Jag har 2 stycken termer som innehåller k. Så att jag får 6 stycken k. Plus 6 stycken k där. Och så har jag 1 plus 5. Det är 6. Plus 6 där. Så. Nu ser jag att alla de här
konstanterna är jämna. Så jag kan faktorisera ut en 2 här. Får jag 2, parentes. Får jag 4k3 plus 6k2. Adderat med 3 stycken k. Sedan får jag adderat med 3. Sådär. Det här är ju återigen ett heltal. Eftersom k är ett heltal så blir det här alltid ett heltal. Och det kan jag ersätta med ett m. Så det här är detsamma som 2 stycken m. Och 2 multiplicerat med ett tal, det är alltid ett jämnt tal. Så det här är ett jämnt tal. Och då har jag bevisat att om n är udda så är det här ett jämnt tal. Och då har jag indirekt bevisat det jag skulle bevisa också.